Åh nej, det kissas igen. Nej, jag skakar sås bara. Usch, det var det äckligaste uttrycket för runka jag har hört. Säg aldrig att du skakar sås igen. Och det här ska jag ha på min matlåda nu. Åh fy fan. Det här ska jag spara som klipp. Åh, det är bästa uttrycket för runka jag hört. Skaka sås. Det var ju inte det jag sa. Jo, det var det. Alltså jag sa ju skaka sås, men det var ju inte slang för runka. För det är inte det jag gör. Det lät som det man... Jag blir beamad utav helvete. Pagnes, jag är vid dig. Varför är det? Här, ovanför här, livepingen på... Nej, han går in på Pagnes. Döda en. Han dödar mig. Åh, oh, det är flera här. Han är breakad, han är down. Jag är bäst. Ja, det är jag. Nu kommer någon med bil. Jag är bakhåll. Han är här. Yes, jag låter han komma in. Han är breakad. De andra breakade mig. Han är död. Bra. Ja, de pushar, de pushar. Down honom. Det kommer en loadout till dig. Bra, hans polare är i varsitt hus. En är här. All right. Break honom. Du har en loadout. En är här också någonstans. Ja, tack, tack, tack. De droppar på oss. Han droppar bakom. Han droppar nu in, han trodde att han kanske att jag inte visste att han hade... Oj då, precision. Jag hoppar härifrån, tror jag. Jag hoppar också härifrån. Våra polare blir dödade. Så hur kunde de ha fan 100 jävla airstrikes? Ja, väldigt smart, just. Oj, nu drog Famas. Nej, eller? Jo. Men vem är bredvid dig då? Ja, det är en fiende. Det är bara att skjuta i det. Jag trodde att han var med oss. För jag såg ju den andra killen var där nere. Du tänker inte dessa med, eller? Jag är så chockad. Gasen kommer. Jag kommer nog bara simma runt, tror jag. Åh herregud, om jag överlever det här. Det kommer jag inte göra. Jag är död. Helvete. Mina grejer droppar folk in där på... De är här, japp, de är, jag vet. Nej, men så är det en jävla fitta här inne också, alltså. Åh, de står i alla jävla hörn i det här pisshuset. Jag sköt ihjäl med pistol. Bra. Jag tror att det kommer en till. Jag tror att han har tagit mina grejer. Här, det droppar en kille här. Och jag blev dödad. De campade utanför. Han står på att campa lödlåten. Ja. Nu kommer han in. Han dödade Brusek. Det är en kille på taket också. Han kommer in igen. Jag försöker bara överleva. Duktig du är. Duktig du är. Fan, vad ska jag göra då? Ett helt lag utanför mig. Jag får försöka droppa här och se om jag kan hitta någon vapen. Perfekt, det var folk här. Toppen. Fire sale is active. Buy station prices are adjusted.
Hon är precis i mig. Jo tack, i mig med. Äter ni? Mose. Döda en. Bra mannen. Ni båda hjälper mig tror jag. Jag hjälper dig inte. Nej, okej, tack då. Breakade en, Ely med en. Oj, han hoppsnipade mig. Tjena. Är du nere eller? Men hur kan det här skada mig? Nej! Och vad gör han? Ska han köpa in oss? Nej. Ja, det är i och för sig smart, men vi hade kommit in. Kanske han köpte en loadout till oss? Nej, han köpte in oss. Han köpte in oss när det var typ 2 sekunder kvar. Det var onödigt. Det var snällt, men det var inte bra. Vi har råd inte med loadout. Men vi måste droppa... Vi måste droppa här nere någonstans i cirkeln, väl? Ja. Vart ska vi droppa då? Ja, här köper man en loadout, så inte där. Jag är inte här nere då. Försöka hålla där. Ja. Kanske kan hitta lite vapen. Eller lite ammo finns ju där. Ja, jag droppar ner i hemliga rummet. Vi har råd nu tror jag om du kommer upp. Okej. Okay. Vi är bara, eftersom vi bara är 3. Jag ska komma upp. Jag ska försöka att inte dö. Hitta en counter UAV också. Bra mannen. En helikopter. Jag skjuter den. Nej, han försöker landa på mig. Honom. Han är breakad. Han har på ut, han har på ut. Han är död, han är död, han är död. Bra, bra, bra. Fan, jag måste köpa in honom. Ja. Men vi har tillräckligt ändå, va? Jag vet inte. Här, pengar. Här. Jag droppade mina. Oj, de skjuter på mig. Hade vi råd? De är här vid koppen. Ja. Aj, jag blir skjuten av någon annan jävel. En one shot på koppen. Han är död. Bra. Jag drog en position mot dem där uppe. Ja, jag drar en loadout för dig. Jag downar den. Bra. Tack mannen. Jag drar en till airstrike. Jag har också en till airstrike. Så. Där, höger, höger, höger. Nära, vid oss, här. Jag drar en airstrike på dem. Oh, jag är down till den jävlar. Jag är down. Oj. Nej, det måste... Åh, oh, snyggt mannen. Gasen, gasen, akta. Oh, gå in till gasen, gå in till gasen. Det var jättelite dit. Nej, jag vet, jag vet, jag vet. Bra, bra, bra. Brr, brr. Det är 9 mot 1, det är 9 mot 1. Oj, han är här. Yes! Yes! Linan! Vem fan ser att minor suger? Så jävla viktigt. Det sjuka är att man måste ha sett mig kasta den också. Ja, jag tror nog inte den ska gå så långt. Värmning. Nej, han fan kom ju precis ner. Här ute! Den. Det kommer komma fler, det kommer komma fler. Jag är en sån person. Okej. Okay.
Den är här! Ja, jag sa ju det. Det är en sniper bakom er. Jag vet. Han dödar mig här ute, snälla. Jag dödade en man. Jag hoppade ner. Jag vill döda en annan man. Kanske den här mannen. De är på taket. Du kommer dö nu, det är jättemånga där på taket. Det var ju tre personer här, jävlar. Ja, jag vet. Oj, oj. Oj, alltså det är all... Herregud, vilket ös det är för. Jag tror jag ska landa på min node. Jag har snyft ut den killen. Med sand faktiskt. Jag tror inte man kan det. Jag drar en kluster på dem i alla fall. Ja. Jag drar en airstrike också. Hello, Dalton. Det vore ju bra med lite plates kanske. Det vore väldigt bra. Finns ett plate. De pushar oss nu. Jag downar en. Det var Kurt. Jag, jag wipade dem! De är här inne i vårt hus, Snopen. Ja, de fick den 7 minuter efter att han såg alla pengar ligga. Det är folk på vårt hus, jag hoppar dit. De springer hitåt, där är de. Oj, den på mig. Det brillas. Han är död. De springer in i huset igen. Okej, okay, jag försöker komma dit. Han hoppade ner från taket, han var precis på taket. Jag vet. Det droppar in en kille, det droppar in en kille, han misslyckas, han downade sig själv. Snyggt. De är på taket bredvid oss. Jag ser dem inte, jo där är han nu. Hur ser du i framtiden, mannen? Jag? Ja. Han var inte uppe på taket än. Det är folk under oss. Hörde ni kanske? Den här killen är one shot. Nu kommer de säkert ha. Jag breakar den killen här med mina. Oj, de tittar på oss. Vartifrån? Oklart. Luften, troligtvis. Nej, det är nästan... Oj, ja, Jocke Pudding. Ja, de är nere i tältbyn. Här är... Shoppen. Granat. Det var jag. Där. Dåligt sköt. Ja, wow. Ja, han står där uppe. Ja, Sweaty Max Sweatface kommer snart. Nu pushar de. Bakom här. Du kommer utanför. En down. En till samma håll. Ja, jag håller koll där åt det hållet. Ja, jag håller utanför. En till på mig här. Alla one shot. En till är inte one shot. En är död, snälla döda den andra. Yes! Yes! En till! Det är flera! Nej, vafan! Varför dog han direkt om det inte var teamwipe? Yorkshire-puddingen är där. Ja, vi är ju faktiskt, han är ju faktiskt inne. Ska vi ta och gå till? Ja, det är han. Kan vi det, tror vi? Ja, men vi går bakifrån. Okej, okay, vi är inne med honom. Jag är inne med honom. Är alla inne med honom? Stå här. Jag är inne hos honom. Nej. Jo. Pagnes går ut. Nej, jag bara kolla lite här bara. Han kommer in. Han är död. Med i huset brevet, tror jag. Ah, oj! Jag är i gasen. Vad är det som händer? Jättemörd av någonting. Jag ger er supergas. Det var inte det som hände, för nej. Jag blev av med alla mina plates. De är för övervåningen här. Hur gör vi nu då? Nu måste vi springa. Jag har mycket smokes. Bra, jag också. Vart är det vi springer då? Upp mot fiken, tror jag. Nej! Skjuta bakom mig! Jag dödade en.
Alltså det här var det sjukaste. Det här var fan med sjukaste. Herman! Är det han än? Han är riktigt, de är kvar där inne. De är kvar där inne. En är down. Vi har det boys! En kvar, en i luften, eller? Nej? Jag vet inte. Nej. Måste vi gasen? Är han här inne? Nej. Han är där uppe över oss. Han är ovanför oss. Han tittade på mig. Bakom oss, bakom oss! Han går koppen! Han är, han är här! Han är one shot, han är one shot! Yes! Fan! Åh, oh, jag hade glömt att plejta. Bara senaste klipp. Men hur kan du som var downad på den killen? Alltså, det är det här jag menar, det är sjukt. Det gjorde jag riktigt bra faktiskt. Det måste vi alla vara överens om. Ja. Nej, då måste vi fortsätta här. Alltså det här.